Med dricks till sprit igen i ett nytt program. Älskar snusk, daglig runk och hallå Western. Jocke köper saker fast han inte har råd, och han styr och super ner sig så han inte kan stå. Nu tar det hus i helvete för Gustav är arg, och han skriker hela tiden, är så trött på hans larm. Han älskar kalla pilsner, ser ingenting positivt. Han skriker och han gapar och är alltid aggressiv. Martin som betalar, han har svårt att säga nej. Han är snäll och fräscha kläder, folk vill vara som dig. När han blir bjuden får han punga ändå. Spara pengar i en bössa, den är tom, kan ej förstå. Det här är Jocke Boy och hans vänner show. Det är Martin som betalar nästan varje gång. Det här är Jocke Boy och hans vänner show. Nu tar det hus i helvete för Gustav är ju igång. Vi alla älskar Jocke Boy, kungen i vårat land. Dela med dig för alla hjärtan som vi vann. Vi alla älskar Jocke Boy och hans vänner show. Gustav Martin Jocke Boy, let's go. Nu har jag fått nog av Jocke helt och hållet, så nu har jag slängt ut honom och sagt upp bekantskap med honom, för det funkar inte. Det funkar ju inte att bo hos Martin längre alltså, för det är sånt jävla gnäll nu. Han har blivit en riktig snålfitta. Minsta lilla jävla tusenlapp räknar han. Oj. Kommer jag känna så himla skönt att bo själv nu och slippa Jocke. Jag kommer inte sakna honom för 5 öre. Och Gustav kan ju inte bo hos, för han är ju för fan psykopatiskt sjuk. Han är ju vredesutbrott. Och jag tänkte, jag är ju en riktig slickfittare. Fittslickare heter det, va? Ja, fittslickare. Så jag går med ut på jakt. Jag har hittat en riktigt dum blondin. Jag har spanat ett par dagar på henne. Och jag såg chansen att slå till idag. Alltså jag har ju låst in tjejer förut alltså, men det är ju mest varit i källare eller liksom i ett rum, eller om jag låst in dem i bagageluckan, men det här var något helt nytt. Upp med dem! Står du igen dörren? Nej, det var tur att jag var här. 3 killar som sprang åt det där hållet, små killar, bara sprang fram och sparkade på dörren. Moshe bre corre, du vet att jag blir så förbannad på sånt här på franska. På franska? Ja, jag tål inte sånt här. Man gör inte så här. Man var inte rädd, jag. Tack så mycket. Det är ingen fara. Jag är van vid att hjälpa till. Jag är läkare i vanliga fall. Läkare? Grejen var ju att hon var ju så förbannat dum att hon gick på att det inte skulle vara jag som hade slått igen dörren. Sen var det ju bara att köra ihop registret. Läkare och lite blandat. Men egentligen så är jag ju läkare. Jag slår sönder en spritflaska en gång så tejpar jag ihop den. Det är ungefär samma sak. Läkare tejpar ihop människor, jag tejpar ihop spritflaskor. Jag hade lite bråttom där, för jag ska åka till en bil direkt för ett privatplan som väntar. Privatplan? Ja, jag är golfproffs, jag ska åka till en tävling. Nu? Sen är jag lite trollkar också, till dig. Tack. Han är snygg, han är charmig, han är sexig, han är rik och det bästa av allt, han är golfproffs. Jag hoppas verkligen att han är lika välutrustad som sin golfbag. De ska vara stora. Ja, jag vet ju att tjejer gillar det med pengar. Och golf och kändisgrejer, så jag drog en liten vit lögn. Fast just nu så alla vinstpengar går till katthem lite överallt, så jag skänker. Katthem? Barnhem. Barnhem? Kattbarnhem, typ. Kattbarnhem? Barn med katter som inte har något hem. Alla har inte katter, men en del. Man försöker hjälpa alla. Ja. Jag vill verkligen hjälpa alla. Så nu har jag ett slott nu som jag håller på att bygga. Ett slott? I Frankrike. Fast det är inte färdigt än. Det är jättedumt att bara fråga så här, alltså, men jag känner verkligen att det här var ödet. Vill du bo med mig i slottet sen? Ja, men när är det klart då? Inom sin tid. Och då tänkte jag bara kanske att vi kan bo hos dig så länge. Ja, om vi flyttar till slottet sen. Ja, självklart. Ja, absolut. Jag skulle ju självklart inte ta henne utan att kolla upp henne, så jag har ju kollat upp henne och hennes pappa är ju riktigt tät, alltså hon taxerar ju
över miljonen per år. Och det är ju mer än vad Martin. Så det här är ett steg framåt för mig. Vill du gå en säng och prata eller känna varandra lite? Ja, visst. Dina nycklar får du gå. Tack så mycket. Ingen fara. Så bor du i närheten? Ja, jag bor precis här. Jag behövde ju inte lång tid på mig innan jag hade fixat liksom en ny bostad. Och nu bodde jag med en tjej som har en fitta istället för en korv mellan benen, och det är ju bara ett steg uppåt bara det. Det var oförskämt, jag har inte presenterat mig. Jag heter Jocke men jag kallas för Clarence. Clarence? Ja. Varför kallas du för det? Jag är typ kunglig, nästan i alla fall. I Frankrike? Ja. Jag hade ju tänkt att sköta mig ett tag i början, men sen efter en absolut vodkafylla så spårade det ur totalt där hemma. Eloise, är vi mer än bara vänner, så visa vad vi känner. Estland. Egentligen är det inte mitt film. Ställer man färre burkar för fan öppna hemma, så fan förstår man väl att det händer något. Här ska du farsa få se på en riktig jävla huggård. Nej. Hallå Estland! Ska vi ha lite vodka också då? Egentligen var jag ju schysst, alltså det var ju bara vitt där inne och ekat ut när man skrek. Det var ju som någon jävla aula och var ju tvungen att styra upp den där skiten för fan. Hallå, snygging, är det du eller? Men Jocke, vad i helvete har du gjort? Men jag tänkte ditt namn står på dörren och mitt namn är ingenstans. Men det är ju ni våra väggar. Ja, men du ser Estland och det är min kuk, det vet du. Oj. Men grejer, den har ju du sett. Men hur fan ska du få bort det här då? Det ska ju vara kvar, eller? Han luktade lite sprit, men han sa att han hade gjort mun-mot-mun-metoden mot någon uteliggare som höll på att dö eller någonting. Men han har ju faktiskt varit läkare en gång, sa han. Nej, det ska bort nu! Du får måla bort det! Nej. Jag går inte bort. Du får fixa det nu. Jag kan inga gurra. Han målar ut. Ja, men då får du ringa honom nu. Ja, för han har din telefon. Det är så jävla dyrt du ringer. Ja. Nej, så var en gnäll att det ska målas över. Skit för fan, det är ju ett konstverk. Det här är konst. Det här är kärlek. Jag hade egentligen bestämt att hålla mig ifrån Gustav ett tag, men jag var varit tvungen att ringa honom. Ja, Jocke ringde och väckte mig mitt i natten. Och säger att jag ska komma och måla hos någon jävla tjej han bor hos. Vad fan är det för jävla lude? Vad fan gör han hos henne? Han sa att det hade hänt en jävla olycka. Men den enda jävla olyckan som kommer hända att jag avlägsnar hans huvud från kroppen. Åh, Jocke, din jävla bondtjur, kom ut! Helvete. Jocke, kom och öppna! Men Jocke, öppna nu, öppna ut, nu kommer jag skära halsen av det! Jocke! Och så jag kommer dit så börjar det blonda jävla pissludret tjata. Fan, så fort jag kommer till dörren så står hon och tjatar. Är det som målare? Men vad fan ser det ut som? Flytta på dig pissgula jävla innan du blir i målarburken. Men flytta på dig, jag är målare för fan! Men vad i helvete gör du? Du är dum i huvudet, ring och väcker mig vid 4 på morgon. Ja, men jag försöker täcka över nu. Täcka över? Med blått? Är du dum i huvudet eller? Va? Har du täcka över med blått? Är du dum eller? Jag försöker... Men fan, täcka över med vitt? Men fan, ska jag måla hela jävla dagen eller? Nej. Va? Nej. För fan, hennes jävla... Hennes fel? Vadå hennes fel? Va? Fan, står jag och målar väggar hela jävla dagen? Är du dum i huvudet eller?
Alltså den jävla idioten sprayade ner väggar och skit och stora jävla kukar och sprit och skit på väggarna. Det är fan vad han har gjort. Ja. Sitt inte där, hjälp till för fan! Mm. Nej men är du helt jävla... Ja jättebra, du är så jävla duktig! Mm. Så kommer han upp där och jag är målare och ska visa hur man ska göra och vara så jävla duktig. Tror inte han att jag har rullat några väggar i mina liv? Sverige är ett av få länder som man ens målar med pensel. I Kina målar man bara med händer. Och fötter. Och med djur. I Kina doppar man ett får i en burk och drar på väggen med. Det är inte så jävla noga så länge jobbet blir gjort liksom. Men... Ja, du gör det här själv alltså. Ska jag stå här? Tid är pengar! Ja. Pengar! Tid är pengar! Gå tvätta av det här så du får rulla. Ni jävlar, är det du som rullar väggar? Så vill det jävla ludret bjuda på något så jag går ut i köket och vill bjuda på jävla kaffe. Det är fan, det är för kärringar. Jag kan jobba i 4-5 dagar utan kaffe alltså. Gustav! Ja? Vill du ha någonting? Vadå ha någonting? Vill du ha kaffe eller cola? Nej, jag vill inte ha någon jävla kaffe eller cola. Men vad fan håller du på med? Men jag har färg för jag har inte färg någonstans. Hur fan ska ni betala det här? Har inte du Jocke löst? Löst! Det enda som kommer lösa sig är du i saltsyra. Hon ska vara jävligt glad att jag inte tryckte ner svampen i halsen på henne. Ja, men vad fan! Låt mig vara för helvete. Det är kul att måla. Ja, det ser tråkigt ut, eller? Det är ju fan att man inte ska kunna jobba i fred utan ska stå någon jävla barning och tjata bakom huvudet. På låtsas intressera sig utan något man tycker är skittråkigt. Och frågan lite, då tar du ju kortslutning totalt i det där jävla kråkboken har på mellan axlarna. Måste man ha en sån här liten roll när man målar? Nej, man kan ha en mycket större om man vill, men jag kan visa en annan sak man kan måla om det. Mm, ja, vänta lite då. Jag tyckte han hade tjatat tillräckligt, alltså då tog det hus i helvete! Man kan ju använda ditt jävla huvud och måla med han. Upp och ner och fram och tillbaka så här. Va? Eller hur? Det blir bra, eller hur? Om han liksom har fått trycka mig mot en jävla vägg så här, då skulle jag skoja lite med honom och... The white man is coming. Då skiter han för fan nästan på sig i byxorna och blir livrädd och slår halvt ihjäl mig. The white man is coming. Nej, du är helt jävla dum i huvudet! Du drar! Ja, med lite närmare eftertanke kanske var det dumt gjort att slänga ut Jocke för att vi hade rätt kul ihop och det är väldigt tomt och ensamt hemma hos mig nu. Jag var helt enkelt tvungen att ta kontakt med Jocke igen, så jag letade upp honom och försökte muta honom lite kan man säga. Ja, jag trodde jag skulle slippa se Martin där, men jag hade fel. Jocke, jag har en present. Går den att dricka? Ja, faktiskt. Jävlar. Jag tog med en flaska vin. Så ser jag honom där i dörren och där står han med någon jävla dammig jävla spindelvävsflaska som han har grävt fram och något jävla förråd i grann hos grannen. Jag kommer nu. Den där ska jag dricka till mat, inte bara. Det var äcklig bra. Fan, åh. Jag klarar inte att se det, där är fin vin. Men fy fan, det här var ingen bra år då. Men, Jocke. Vad vill du ha då? Nej. Det enda han sa att det var en dålig årgång och så slängde han dörren bara. Jag provsmaken alltså. Det var en dålig årgång helt enkelt. Alla år är inte bra på vin. Jag blir faktiskt jävligt arg när jag tänker på att han snyltar av henne istället. Det är mig han ska ta pengar på. Så har det alltid varit och så kommer det alltid vara. Jocke, kan vi inte prata lite? Joakim är inte hemma! Jocke, jag hör att det är du. Det är Jockes morbror.
Jocke, jag hör inte du kan inte göra röster. Så ligger man där hemma och så hör man någon vråla som en jävla gorilla genom brevinkastet. Så det är Martin där ute. Vad vill du? Kan vi inte prata lite som förr eller? Ja, då får du slänga in ett mynt i sedelinkastet här. Morsa har lärt mig att tid är pengar. Och då förklarar jag det helt enkelt. Det var pengar? Ja, annars slå igen luckan. Ja. Ja, det här räcker inte för mer än 5 sekunder, så prata på. Jocke, lägg av. Jag har en hundring... Där tog den tiden slut, nu får du slänga... Jag måste köpa mat. Tror du det är gratis om du lånar sådana här mynttelefoner? Ja. Där får du 30 sekunder på. Man märker att Jocke har blivit hårdare nu med åren, för att nu tar han till och med betalt för att prata med honom. Så jag fick ju lägga in lite pengar där bara för att ens få snacka med honom. Jocke, seriöst, kan vi prata eller? Mer. Kan vi inte åka och handla då? Ja, nu börjar det likna något här. Kan vi inte åka och shoppa lite? Nej. Snälla. Får jag ta vad jag vill då? Ja, det får du. Precis vad jag vill. Ja, jag lovar. Och du betalar? Jag betalar. Ja, jag kommer ut snart. Ja, bra. Martin och jag möttes ändå på halva vägen sen, och då var ju att nu jävla ska vi åka och shoppa. Men det var ju lite klantigt, för jag kom ju på att där Jonna bor så finns det ju bara matbutiker. Ja, det här var ju kul shopping, Coop Konsum. Ja, skitfri Martin. Ja, skyll dig själv när du bor i en liten jävla hål. Det finns inte ens en affär här. Det är lite Konsum. Ja, var ska jag handla? Ska vi ta en sån här brönna? Det är kosigt. Du är allergisk mot afrikoser. Ja, men det kanske inte är imorgon. Det kanske går över. Du sa ja, jag typ ja, vad jag ville. Ja, ta vad du vill. Det är skitsamma. Ska du ha tonfisk med eller? Va? Tonfisk med. Ja, men när du säger så vill jag faktiskt ha tonfisk. Ja, du hatar ju fisk. Fan, det finns ju ingenting som är dyrt i den här. Här har vi något. Akta lite. Ja, 6,99 stryken. Perfekt. Varför ska du ha strykjärn? Ja, vad tror du? Stryka kläderna? Ja, som om du var korta på. Du har ju jävla linne. Men då slipper jag sig skrynklig. Du kan stryka mig också så blir jag rak och fin. Ja, ja men det räcker ju. Du kan ta en av de här grejerna. Vad är det för något? Jag vet inte om vi tar den då. Ett smörgåskärn. Du äter inte ens frukost. Va? Du äter inte ens frukost. Nu ska vi se den dyraste stekpannan. Ja, det kanske var lite klantigt om att säga att han fick ta vad han ville i den här butiken. Det gick ju lite till övrigt kan jag säga. 5,45 där, en riktig teflonare. Men jag har... Vi har väl stekpannor där måste hända då? Ja, men nu vill jag ha den här och kanske jaga fåglarna. Den var kul. Du är sjuk. Ja, men nu... Gå och ta till mat. Ja, den här var cool för det var Jamie Oliver på den. Det räcker med en stekpanna. Nej, för den har inte Jamie Oliver på den andra. Ja, kan du byta ut den här då? Nej, jag vill ha båda. Du sa ju att jag skulle få shoppa. Ja, ta lite mat också. Martin sa ju att jag fick ta vad jag ville och då tar ju jag vad jag vill. Även saker jag inte behöver. Hur kul är det att shoppa saker man behöver jämt? Det kanske är kul att köpa saker man redan har. Saker man inte vill ha. Saker andra inte vill ha. Eller saker som någon vill ge bort till sjuka barn eller hundar. Vad är det här? Mixer? Vi hade en mixer i köket, Jocke. Va? Vi hade en mixer i köket. Ja, men den såg inte ut så här. Det här är ju bara grejer. Bra, då tar vi en hel pall knäckebröd. Varför? Bra. Till fåglarna. Jag har sett ett par kråkor där utanför. Du har inga fåglar, eller? Nej, men det är kråkor där utanför. Det är ju inte bara du. Vänta. Den här gången har du ingenting. Men här finns det bara kaffe. Du dricker inte ens kaffe. Men jag kan ju bjuda grannen om. Ja, men jag skulle shoppa åt dig inte till det grannskapet. Ja, men nu säger jag kan jag bjuda hela grannskapet faktiskt. Lägg av. Det där är bara onödigt. Nu är du bara dryg. Kan du hålla lite också? Nu är du bara dryg. De behöver ju socker också. En jävla mycket socker. Sluta nu. Då ska de dricka svart kaffe, Martin. Okej, ta dem där sen drar vi. Ja, men nu ska det här är ju bara saker jag inte vill ha. Nu kan vi gå och koppa saker jag vill ha också. Ja, ta lite mat sen är vi klara. Mm. Det vart ju gnäll igen. Vi var tillbaka på ruta 1. Vad gör du här? Du gillar inte fisk heller. Hörru Martin, fick du mig på kroken va? Sluta. Hörru, drog du upp mig för? Jo, köp inte riktig mat. Kan du snacka med fisken då? Ja men då kan du snacka med fisken? Ja, vad ska jag säga till fisk? Ja men det bestämmer du själv. Då kan jag gå hem och skita där. Idag.
Ja, ska du snacka med fisken eller inte? Ja, hej, hej fisken. Ja, men kan vi köra? Tjena Martin, har du fiskat mig? Hej, nej det har inte gjort. Vem gjorde det? Jag vet inte. Svara mig! Ja, det är han... Röv, jag kan bli kopis också! Ja, Jocke har ju skämt ut mig många gånger i affären, men den här gången var helt brutalt. Jag kommer ju aldrig kunna visa mig dig igen. Kan vi dra nu? Ja, först ska du hoppa ner den här. Varför? För att vi ska leka en grej. Leka vad? Ja, hur jävla kul är det om jag ska säga allt innan? Nu har du så här förbannat jävla tråkig ton igen. Men jag är väl inget barn, Jocke? Lägg, alltså ner lite mer. Och sen håller du de här. Och så skriker du. Hör jag korvgubben! Nu så kör jag det. Nej, det är folkaffären. Ja, men kan du göra något för min skull? Nu har du skittråkig ton. Och så säger jag så. Nej, jag ville sätta på prov om man hade bättrat sig. Så jag tvingade ner där i kundvagnen och han fick utföra några enklare cirkustricks. Martin har ju aldrig varit en cirkusapa på det sättet. Genom honom 10 spänn så dansar han ju inte länge. Hej, jag är korvgubben! Jag bjuder på korv! Det stod ju dina barn där. Ja. Ja, hej, jag är korvgubben, jag bjuder på korv! En gång till. Hej. En sista. Hej, jag är korvgubben, jag bjuder på korv! Det här är korvgubben! En sista så kör jag bara lite efter. Det var ju kort, erkänn lite. Ska du göra någon rap eller håller du på med? Ja, men någon liten låt bara. Okej. Okay. Ja. Hej, jag är korvgubben, jag bjuder på korv! Det här är gubben, han bjuder på korv. Han... Korvdorv. Han är skön som fan. Fan vad yeah. Du skämmer ut mig. Kan du fortsätta versen? Nej, jag tänker inte göra någon vers om korv. Ja, men kan du bara hålla upp här? Korvmannen! Dra nu. Han borde ju avlämna den musiken till någon som kan, typ Uno Svenningsson eller något. Får du en till vagn? Ja, det finns ju inte plats i den andra. Jag ska ha grillfest på fredag, så... Men stopp, hur många ska du... Hör, hur många ska du bjuda? Jocke? Jocke? Va? Hur många ska du bjuda egentligen? Ja, ett par hundra. Men så jag fick idén att... Fan, jag bor i en ny stad. Varför inte bjuda hela jävla stan på kött när Martin ändå är i närheten? Och vad går upp mot en riktigt jävla bra grillkväll? Och ett par hundra lite sprit. Jag vill ju komma överens med folk i en ny stad. Jag vill ju få en bra start. Hela stan eller? Ja, jag tänkte sätta upp flyers. Hur tänker du? Gratis kött. Rawr! Gratis kött, det är jag som måste betala skiten. Ja, men du, skulle vi inte åka pappa? Inte rekord, det är dyrt. Det här kommer gå på fan 5-6 tusen, Jocke. Här, skärp den nu. Det räcker nu. Okej, vi tar det här. Så, gå till kassan nu. Får jag det här då? Ja, gå till kassan. Han vägrar ju köpa köttet som kostar under 200 kronor kilot, så jag var tvungen att köpa de dyraste. Sen gick nästan på 14 tusen de där kundvagnarna tillsammans. Men, ja. Nu är vi kompisar igen, så det känns ju bra. Idag skulle Jocke bjuda mig på minigolf eftersom jag målade hos honom. För några jävla pengar, det fick jag ju fan inte för det. Vad fan, försöker du göra mig till åtlöje med de här kläderna eller? Ja, men ser du inte att jag är golfklädd? Golfklädd? Vi ska alla golva. Ja, vi ska spela minigolf, din idiot. Ja, men nu kanske jag ville vara lite golfklädd. Och dessutom behöver du inte hålla på så här framför golfvänner. Golfvänner? Du har inga vänner här, Jocke. Du har inga vänner. Nej, men nu kallar jag mig inte för Jocke här. Clarence. Clarence? Ja. Är du dum i huvudet eller? Ja, men i golftermer. Ja, du har inga golftermer, Jocke. Vi är i Valla, ja. Vi är på en jävla minigolfbana. De där klubborna kör inte jag med. Jag har tagit med mig eget. Men vad fan är det där? Ja, du kan väl för helvete inte spela med det där? Jo. Nej, det kan du inte göra. Fattar vi kör ju med de här nu. Ja, för de lite nybörjare kanske. Ja, vad är det här för något till exempel? Ja, det är min driver. Och den ska du spela med då, eller? Ja, på utslagen bara. Jag är för fan en erfaren golfspelare. Så ska han fan säga att jag gör honom till åtlöje. Det är för fan jag som står där och blir till åtlöje när jag står med en kille som har IQ 10 och är som en jävla gorilla i sättet. Om du är schysst kan du få låna en järnnia eller något. Järnnia? Låna en järnnia? Kan du lägga ner den där? Ja, men... Ja. Ja. De här ska inte spela på det. Jag finns det regler på såna här banor, idiotjävel? Ja, det är lite för amatörer kanske. Sen kommer han finklädd. Vad fan ska han vara finklädd för? Vi ska spela minigolf med jävla golfbag för helvete. Man får ju golfklubbor där. Gustav.
Men helvete, är du full eller? Så, ska vi köra eller? Ja, vi ska spela. Nej, och Gustav skulle börja krångla redan vid första hålet och ifrågasätta mina regler och sånt. Men fan är det som varit golfproffset av oss? Jag för fan spelat Lysingskolans riksmästerskap minigolf. Ja, Jocke, du kan börja spela. Ja, men kan jag få välja klubba och dessutom heter jag Clarence. Du vet hur mycket väl. Men vad i helvete dricker du? För helvete, vi är på ett religiöst ställe, ditt jävla mongo. Ja, men jag ska ha en klump bara. Ja. Nu stoppar du ner. Kan du lugna ner det, men jag ska välja ut klubban och kör, det är din tur, Jocke. Ja, men jag använder inte det där. Du kanske vill ha lite amatörstil. Ja, fy fan. Jaha, kör vi på den här? Tror du vi skulle ut på gräs? Ja, men då är det... Golf är ju en materialsport alltså. Du måste ha öga för det och vilken klubba som ska användas i rätt hål. Minst lika viktigt det är med luftmotstånd. Banans tillgänglighet. Det är ju för fan fel klubba! Ja, här är rätta. Ja, men kan du hålla käften nu? Låt storspelare spela som de gör. Man slår ju tills man är färdig tills man kommer ner i hålet. Va? Man slår ju tills man kommer ner i hålet. Ja. Det är ju din tur igen nu. Men då ska jag putt. Och här har du Ja, mina egna grejer! Stressa mig inte! Du, inte en klunk till! Vi har väl fan sagt om det här! Du har pratat och sköter här. Du, banorna är 100% raka. Ja, kan jag få kolla upp hur jämnt... Hallå, du ska slå bollen en meter, Jocke. Det har för fan ingen betydelse. Ja. För... Är det vinden du håller på med? Vad Nej, håller du men på det med? Är en Porsche. Ser ut som den lutar, eller? Den där Porsche jag ska köpa. Påslag. Det är jävla kul att spela golf med Jocke, för han fuskar ju aldrig, eller? Fan, jävla idioter, fuskar varenda jävla bana. Fan, inte lustigt att förlora. Du har ju fel hållning. Men vad fan tar du på mig? Har du tagit handen kvar? Är du dum i huvudet eller? Ja, men du har ju fel hållning. Jag står väl hur jag vill. Har du kollat upp blåsten? För att... Vänta! Ska jag kolla blåsten på det? Men det är för fan helt vindstilla. Nej, din idiot. Nej, det är det inte. Nej, jag kör. Jag känner en lätt... Kan du vänta lite? Nej, men... Leta inte så jävla dagen på mig. Låt mig lira i fred. Ja, men du ska ju få det här. Kan du... Nu! Vänta! Har du kollat målet att du ska genom hålet? Ja, den ska rakt fram bara. Ja, det är men... jävligt enkelt. Kan jag visa då? Här ska du. Genom det här. Genom det här nu. Kör! Oh! Spela förr. Jag spör ju Gustav, vet du, på 2 liter vodka i kroppen. Medvetslös. I en rullstol. Under vattnet. I en grotta. Bakbunden. I en kista. Hade jag spöat Gustav. Är du idiot eller? Jag nuddar inte bollen. Det hade ju suttit annars. Jag är en jävla tävlingsmänniska, vet du. Ett slag efter. Jag kallades höken i skolan. Det var för att jag kunde se på golfbanan som var 9 långa hålet i slutet. Gustav. Ja? De har inga lädis här eller? Vad är det? Som bär golfbag om du har kunnat... Men är du dum i huvudet? Tror du en jävla golfproffs? Caddy heter det! Ja, men i Frankrike säger vi på våra banor läddy. Läddy? Läddy. Läddy finns ingen som heter för fan. Ja, caddy. Men om du hade spelat fransk golf så hade du vet. Hur många klubbor ska du använda egentligen? Vi är på en bana! Men för helvete! Den där låter du vara nu. Fan, ska vi lira? Vi ska till nästa bana. Så jävla kul att spela golf med dig. Mm, men det här är ju en standard 18-hålare. Du vet hur det är. Ska vi ta något lätt på golfrestaurangen sen, eller? Ja, det kan vi göra. Det är ju säkert du kommer, en jävla alkoholist.
Kan du ge, jag har lite problem här nu. Martin hade ju varit perfekt att ha med dig på golfbanan, för han hade ju varit en superb lady alltså. Det heter caddy, förbannad idiot. Ja, men det är franska termer. Vi är i Sverige. Jag ska in här. Ta den jävla skiten åt. Helvete, kan inte ta något själv. Har du din amatörklubbe, ja. För de vill inte jag förknippas med. Jag leder. Nej, idag 3 och jag 2. Alltså jag hatar folk som fuskar alltså. Vad är det för jävla stil att hålla på med? Rent spel alltså. Jag skiter i den jävla minigolfen nu. Ja, Gustav, sitt kvar. Vi måste ta sista scenen nu. Hämta ett kallt glas vatten då för helvete. Det är varmt som fan här inne. Men vad fan är bollen någonstans? Taggbuskar överallt, som fan. Jag lovar att Gustavs medarbetare på jobbet måste ha risktillägg för att vara med honom. För han är för fan värre än asbest. Han är för fan mer cancerframkallande än nikotin, för fan. Kan vi ta lite rökpaus på det här? Jag måste sträcka lite på mig. Fan, inte spela med en jävla skitspel. Kan du lugna dig? Vi är för fan på tredje hålet. Tredje hålet? Ja, du har redan börjat fuska. Kul att spela jag med dig. Jag fuskar inte. Du ser att jag är golfkille. Hur fan kan du få 2 slag varenda gång då? Minigolf är för tungt jävla sport. Alltså är sport det att dricka kall jävla pils? Nej, det är sport. Kan du hämta bladet man skriver på? Fan. Oj! Har du spelat golf förut eller? Va? Du har inte spelat golf förut, vad fan? Du ser bra på det här. Men fan inte bra. Nej, kan du hämta, jag ska inte ha den här klubban. Nej, vad gör din boll på? Nej, men jag slog ju den förut och nu rullar den igenom. Sluta fuska så in i helvete. Kan du hämta så jag kan få ta en annan klubba? Vad ska du ha för någon? En järnia. Det gick ändå. Jag tror Jocke hade missuppfattat sporten när han kommer med en jävla sopkvast från en jävla curlingbana. Så ut som en jävla invalid dansk på plan. Vad håller du på med? Va? Jocke, vad du på med? Ingen jävla curlingbana. Nej, men nu kör jag den paragrafen. Du kommer slå bollen. Ja, nu slår du sakta ska jag visa. Det är en grej vi kör i Frankrike. Så du ska sopa. Slå sakta nu. Är du med? Ja, jag är med. Ja, nu. Är du med på det? Ja, nu. Där, så du. Ja, ett slag på mig. Vadå? Det var jag som soppade. Nej, ja, det var jag som slog. Slag, slog. Är du dum i huvudet? Nu är det din tur. Vi ser hur jävla bra det går. Kan du soppa då? Jag har soppat dig, Henrik. Vad många inte vet är att du kan smörja bollen innan utslag. Men stoppa undan den där, för fan. Du måste ha bra glid på bollen. Kör igång nu. Ja, men jag behövde ha bra glid på bollen. Jag är trött på att stå och vänta. Fel håll. Va? Fel håll. Ja. Du kan... Amen. Den var nära, men den missade. Du får slå om. Vad händer nu? Ja, du fick ett slag. Ska jag slå om den där? Ja, men nej, du har ett slag. Så jag tar bättre. Ja, men så där, vad fan? Det var ju skitnära tills du började sopa ner den. Nej, jag hjälpte dig. Den var ju på väg ut ur banan. Men vad håller du på två med? Slag, två slag. Nej, det får bli 2 slag nu. Jo, jag åberopar en paragraf där man har skadat handleden. Då får man stanna vid det här slaget. Jag slår av den där jävla handleden. Det gäller en gång per 7 slag. Jag skulle egentligen varit med i en SWAT-styrka. Men jag tackar ju nej då. Så jag visade Gustav att knycket fortfarande satt kvar liksom. Bom, bom! Men vad fan håller du på med? Bom, bom! Du är så jävla rolig, vet du. Jag har det på kornet! Snart har du 10 frimeter. En gång till. Det går inte att vara med Gustav alltså. Gustav blir arg för ingenting. Alltså ska de höja Piggelinen med 1 krona så Gustav... Nej, men vad fan håller du på med? Är du CP eller? Ja. Jag får spela i fred någon jävla gång. Ja. Men vad fan? Va? Jaha, vad är din boll? Fan, räcker det någon gång eller? Ja, det är lugnt. Liksom det var sista hålet, jag skulle busa lite med han. Men han tappar ju allt fullständigt då istället. Men vad? Är du tjurig för att jag leder eller? Vad ska du nu? Käften!
Vart ska du nu? Fan, jag tänker vara med och spela med någon jävla idiot eller? Klarar du inte av att spela med golfproffs? Är det där som det gäller? Du är inte jävla golfproffs, du har aldrig spelat förr! Det ser du väl? Riktiga golfspelare vet att det handlar om att få den andra i balans. Men Gustav verkar inte riktigt tåla det där. Jävla snedblåst alltså. Vadå golfproffs? Vad gör du nu? Vadå golfproffs? Vadå golfproffs? Det här är Jocke Boy och hans vänner show. Det är Martin som betalar nästan varje gång. Det här är Jocke Boy och hans vänner show. Nu tar det hus i helvete för Gustav är ju igång. Let's go.